När jag är i trapetsen, då är det som att kontrollbehovet har blivit en del av mig. Som en reflex. Jag lägger märke till alla små detaljer som skillnad i höjd och längd på rep. Hur greppet känns. Jag måste vara vaken och beredd. För vi är ju två. Även om jag vet om fel vi brukar göra. Men jag måste lita på mig själv. Och på Esmeralda. Och på att vi kan. Och jag vet att hon vet att jag vet. Vi känner det när vi håller i varann vad det är för sorts dag. Och när vi ramlar ner är det nästan alltid båda som har gjort fel. En sak påverkar den andra. Jag brukar säga att vi faller. Fast egentligen är hon som faller och jag som tappar.